When I first moved to this place, I didn't know anyone. Not a single person. I had no friends at all. In my prayers, I would say, I ask you now, Lord, to come and help me with this child. Collins is a very good boy. I feel overjoyed when I see him. I have really become a mother to him. The biological mother of Collins died when Collins was a toddler. And so when the mother died, the grandmother had to take care of Collins. We face a lot of hardship because we don't always have enough to eat. But then I remember hearing that compassion projects help children. The grandmother came in and she was looking tired and sickly. And she pleaded with me to give her grandson a chance to be enrolled into the project. I could see that she was really struggling in life because she didn't have income, she didn't have food to give to her grandson. Before I took Collins to the project, all I felt was despair. I was sure we would both die of starvation. But because of compassion, I can see he will have a brighter future. Since Collins has had a sponsor, my heart has been filled with joy. If I was to meet his sponsor one day, I wouldn't have the words to express. But if she looked into my heart, the sponsor would only see joy. I pray for my sponsor that you would bless and keep her. I pray this short prayer, trusting and believing. Amen. The house that Collins was living in with the grandmother is made of mud. It was not a good house. So when the rain came, the house collapsed. The grandmother and Collins, they just had to move out. So they have been moving around, asking for a place to sleep. Truly, it's really difficult because of our age. I feel so bad that we're in different houses from day to day. If the owner tells us to go, then we must go. How will Collins get an education if we're moving all the time? What kind of a life is that for him? I love my grandma. She was the one who brought me here. Here to compassion. If one day we could get a home of our own, I would be so thankful to God. This situation reminds me of what I went through as a child. We also had no place to live. So even as I say this, I am brought to tears. So this is the time for the church to help the orphan and the widow. We know you don't have your own home. So compassion is going to help you build a home on this land, a permanent house for you and Collins. Oh, may God bless you. May He bless you abundantly. Collins, we will not have to move around anymore. Today the Lord Himself has come. He has heard our prayer. Varmt välkomna till Pingstkyrkan i Kungsbacka. Även den här söndagen så samlas vi inför Guds ansikte för att möta honom, för att lyssna till hans ord, för att sjunga lovsång tillsammans. Så
Och vi börjar med en sång som vi sjunger till Guds ära. Texten kommer upp på din skärm, så var gärna med där du är och lovsjung Gud tillsammans med oss. Du den högste, du den störste, du regerar över jord och himmel. Du som öppnar våra ögon, så vi ser den nåd som du vill ge oss. Ingen annan är som du, Herre, vi vill ge. Herre, vi vill ge dig ära, ge dig all vår lovsång. Älskar dig som älskat oss först. Vi vill lyfta våra händer, fyllda av beundran. Älskar dig som älskar oss. Du är sanning, du är livet, du är kärleken som övervinner. Du som räddar och befriar, som ger oss hopp för nya dagar. Ingen annan är som du, Herre, vi vill ge. Herre, vi vill ge dig ära, ge dig all vår lovsång. Älskar dig som älskat oss först. Lyfta våra händer, fyllda av beundran. Älskar dig som älskar oss. Ingen annan, bara du är värd all ära, bara du är värd vår sång. Då vill jag än en gång säga varmt välkommen till att fira gudstjänst tillsammans med oss här i Pingstkyrkan Kungsbacka idag. Vad roligt att du har hittat in till den här sändningen, och vi hoppas att du ska bli riktigt välsignad av det som kommer sägas och sjungas härifrån. Och jag önskar att du ska känna dig delaktig i den här gudstjänsten. Var med där du sitter, var med och bjud in helig ande att verka där du är, för Gud är inte begränsad till en byggnad. Han är med dig och för dig. Så var vaksam där du sitter och var med och fira gudstjänst tillsammans. Under några tillfällen den här hösten så har vi en predikoserie som vi kallar för Rotad. Och vi pratar om olika viktiga principer, praktiker i våra liv som gör att vi kan vårda våra rötter i Gud. När vi tar emot Jesus, nu blir ett Guds barn, så får vi bygga våra liv och ha våra rötter i Jesus. Men så finns det olika saker som hjälper de här rötterna att växa till. Och vi har pratat om att vara rotad i Guds ord, Bibeln. Vi har pratat om bön och vi har pratat om gemenskap. Och idag så kommer vi att prata om att vara rotad i lovsång. Vi har en gäst med oss här idag, Mattias Martinsson.
Välkommen fram. Skulle jag vilja intervjua dig lite? Där får du en mikrofon. Vad roligt att ha dig här, Mattias. Tack. Det är väldigt gött att vara här. Ja, härligt. Och när jag tänker på dig så tänker jag mycket på, förknippar dig mycket med lovsång. Du har under åren skrivit många lovsånger, lätt lovsång. Betyder mycket för det här landet vad gäller lovsång. Och du kommer predika om det idag. Jag ska försöka. Ja. Så roligt. Men bara så här, vad betyder lovsång för dig personligen i ditt liv med Gud? Lovsång för mig när jag växte upp var den kontakten jag uppfattade att jag fick med Gud. Det var där jag upplevde någon form av connection. Där jag blev mött av någon. Så jag minns ju hur jag som barn hamnade i någon tältkyrka på Gullbrannagården. Och bara började gråta utan att veta varför när de sjöng Fäst dina ögon på Jesus. Så lovsång är mig väldigt kärt, helt enkelt. Ja. Så det har funnits med dig i hela din vandring med Jesus då? Ja, men så är det. Så är det faktiskt. Och blivit starkare med åren också. Mm. Mer avgörande, för att jag har så mycket som pockar på min uppmärksamhet. Men just i lovsången så kan nu stillar jag ner mig. Nu riktar jag in mig och letar efter den där kopplingen, den här connectionen med Gud helt enkelt. Ja. Fantastiskt. Och vi är så glada att ha dig här, att du leder oss i tillbedjan idag också. Det är en stor glädje. Du har jobbat som pastor i många år, men nu så jobbar du på en ny organisation, eller ny för dig, Compassion. Ja. Berätta, vad är Compassion för någonting? Compassion är en fadderbarnsorganisation som har 2,1 miljoner barn i 25 länder som vi hjälper. Så det är ytterst vad vi gör, men vi gör mycket mer. Vi tar hand om mammor innan födslar och när barnen är nyfödda. Det finns många sådana liksom arbeten runt omkring, men i huvudsak den största grejen är att vi jobbar med fadderbarn. Fantastiskt. Ja. Och vad skulle du säga, för det finns ju massa olika sätt att hjälpa utsatta barn och utsatta människor på, men vad skulle du säga är... Vad är det bästa med just fadderbarn? Alltså, vad är finessen? Jättekul, förlåt. Nu avbröt jag dig innan du var klar. Men jag blir så gasad. För jag tycker att fadderbarn är fantastiskt i alla hänseenden. Det finns ju många organisationer. Men det som händer i Compassion är att du kan som fadder få direkt kontakt med ditt fadderbarn. Så när man... Jag har en lapp här. När man signar upp sig... Så kan man signa upp sig på just Nibishi från Uganda som just nu är 9 år. Och man kan ha brevkontakt med henne via Compassion. Så det här är lite speciellt just också för Compassions del. Att så här har de jobbat i snart 70 år nu. Spännande. Och jag tänker mig att det gör någonting med just ens compassion. Alltså medlidande betyder väl compassion översatt. Och att just att man vet att det är ett visst barn jag hjälper. Gör kanske någonting med våra hjärtan. Att bära i bön och att vara engagerade. Så tänker jag. Ja, jag är helt med dig. För grejen i våran familj blev det så jättetydligt när vi kunde sätta upp bilden på just det här barnet på kylskåpet. Och när vi kunde säga till våra barn att nu ber vi i aftonbönen så ingår de här i vårat bönetänk. Och när vi fick de senaste 2 fadderbarnen som vi har i Etiopien så satte vi oss ner och vi kollade på en film ihop. Och det blir liksom, jag har tonåringar så det är bra fart, men helt plötsligt så bara stillar vi ner oss där och bara, men du, det är ju... Just det här vi är med om. Det här mötet. Så. Ja, men fantastiskt att höra. Det är ju något konkret vi kan göra för vår värld. Verkligen. Men om man vill engagera sig i Compassion och göra någonting. Vad hittar man mer information?
Ja, på hemsidan givetvis. Compassion.se, där finns det ju massor av info. Där finns swish-uppgifter och de kanske kommer i rutan här också. Men jag skulle önska att varje troende människa och att varje kristen familj hade åtminstone ett fadderbarn. Så att man vaknar inför det här tänket att dessa mina minsta är inte bara någon liksom filosofisk tanke som Jesus hade, utan på riktigt så finns den människan någonstans. Det är riktiga människor, de där minsta. Inte bara något vi ber för, utan det blir väldigt konkret. Och ska jag bli väldigt konkret så är det 310 kronor i månaden. För att kunna ge sjukvård och medicin, mat och skolkläder och något mer som jag inte kan komma på nu. Men vi hjälper till med alla de här holistiska grejerna för att kunna hjälpa helheten. Så inte bara barnet utan också familjen i stort. Så. Fantastiskt, spännande att höra. Ett konkret sätt hur vi kan gå på Jesu ord, bry oss om de minsta, göra bättre, världen till en bättre plats. Ja, men tack för att du är här och vi har fått hemsidan, vi har fått lite information. Och så får vi be om fortsatt välsignelse över dig i din tjänst i Compassion och deras arbete. Så tack, viktigt. Det tar jag och vi verkligen emot. Tack så verkligen. Mycket. Ja. Vi ska fortsätta att sjunga lovsång, tillbe tillsammans en stund. Under första sången här så kommer det komma upp ett swishnummer på skärmen. Och det är swishnumret som går till vår församling här. Så under första sången så har du möjlighet att ge en gåva till församlingens arbete. Vi är en kyrka som drömmer stora drömmar för vår stad och vårt land. Vi vill se ett förvandlat Kungsbacka. Vi vill kunna göra skillnad i den här staden och vi vill se Guds rike utbredas. Och din gåva räknas. Och nu pratar jag framförallt till dig som kallar den här kyrkan ditt hem och som är engagerad här, som har dina rötter här. Var med och ge frimodigt. Och så är vi med och lovsjunger Gud tillsammans. Och sen ska vi lyssna på Mattias som predikar för oss. Men var välsignad i ditt givande. Tidens början var du ordet, ett med Gud allsmäktig far. Din nära dold i det du skapat, nu i Kristus uppenbar. Vilket underbart namn det är. Vilket underbart namn det är, min Jesus Kristus konung är. Vilket underbart namn det är, inget är mera värt. Vilket underbart namn det är, det namnet Jesus. Tog ner himlen hit till jorden, Jesus du kom nära oss. Min synd var stor, din kärlek större. Vad kan skilja oss från dig? Vilket underbart namn det är. Vilket underbart namn det är, min Jesus Kristus konung är. Vilket underbart namn det är, inget är mera värt. Vilket underbart namn det är, det namnet Jesus. Förlorat all sin makt.
himmelen ropar, ge dig all ära. Du är uppstånden, lever nu. Ingen är lik dig, det finns ingen annan. I evighet regerar du. Dig tillhör riket, dig tillhör äran. Ditt namn är över alla namn. Vilket mäktigt namn det är, vilket mäktigt namn det är, min Jesus Kristus konung är. Vilket mäktigt namn det är, inget kan stå emot. Vilket mäktigt namn det är, det namnet Jesus. Det finns ingenting som kan mätas med dig, helt ojämförbart, vårt levande ord. Din närhet, Gud. Jag smakat din nåd, den kärlek du ger. Bara du gör mig fri från all skuld och skam. Din närhet, Gud. Helig ande, kom och möt oss. Helig ande, kom och möt oss här. Kom upp, fyll rummet med din atmosfär. Vi längtar, vi vill se din härlighet. Att förundras helt av din kärlek, Gud. Din närhet, Gud. Det finns ingenting som kan mätas med dig, helt ojämförbart, vårt levande hopp. Oh, din närhet, Gud. Jag smakat din nåd. Jag smakat din nåd, den kärlek du ger. Bara du gör mig fri från all skuld och skam. Din närhet, helig ande, kom och möt oss här. Helig ande, kom och möt oss här. Kom och uppfyll rummet med din atmosfär. Vi längtar, vi vill se din närlighet. Att förundras helt av din närhet, din närhet, Gud.
mötet. Vi ber en gång till. Helig ande, kom och möt oss här. Kom upp, fyll rummet med din atmosfär. Vi längtar, vi vill se din ärlighet. Att förundras helt av din kärlek. Din närhet, Gud. Din närhet, Gud. Din närhet, Gud. Amen. Kabarigize bari mwe umukasheshe ndikoza gukora mu rutoje nashanga mu mwana rikorera akabanagirweho ayo no kwezi kumwe ndabwiye nabazirebeye twamutwara twakora ifite abintu basa kumurebera nyine umusha wanjye Daneri azarwa mu makagambo gaboro ndatengeye chance yo kushoma kandi umushyira wa nyirabwo burema bwe takakora imirimo myinshi kandi unabini mworora ndi mburebyuka byo kumurisa kandi nza gukora misiri mu mafumu g'abandi ndikorera amatega buresingi ibyo byo kurya kurya kubi yahaga nenda ubona yahaga yarwara no muhagura ngo akarwara no muhagura nkaba ndahurira mu mutima wanjye nyine mu rukundo yo kujya ngo nyororo ku mwana nubwo atari wanjye tutoka ce ko kumuhora kumurebera. Coming into this community, the level of poverty that I've witnessed here is some of the worst that I've seen. And here I have a family who literally have nothing, taking a child who is not of their concern. And when it comes to sponsorship, sometimes that's how it is. We just make a decision to step in and intervene in a situation of a child's life. Nashanga ina kataka kachi takubasa kuturisa nkaba nza koro rijarije mu siri yabandi mu mafamu kandi umusha wanje nakarwe muhesi ari guzo tso ndize byo kure byo gaburireka mbera zabambe njara ya umusha na gwatutera wagire njara ya mani naburutse nagaburira abana. Compassion kwizera mu cyaro cyitu twashemererwa abacyaro cyitu bona bashemererwa munonga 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 abahempinduka konkati bakatubafata uburese ngaha mukuru n'abana babiri atwari umushinga w'umuntu wabo wo kubanza babona bari je literally the cycle of poverty can be broken and when we look at the impact of sponsorship here in a region like this where something like 10% of children had the opportunity to go to school. Now because of a compassion project, the amount of children that get a chance to go to school is up around something like 90%. In such a short period of time, the transformation is absolutely incredible. The community has experienced a tremendous change in the last year. Before, most of them were hopeless because many of the children in the community weren't enrolled in school. Many of them were suffering from a lot of illnesses, typhoid, skin infections, and malnutrition. But since the Compassion Project opened in the community, their health has improved, they're enrolled in school, they access proper medication, and the parents as well are now very hopeful that their children are going to be something in the future. I think sometimes for us when it comes to the magnitude of the need when we think about poverty, we're a little bit like, what do we do? How do I respond to this? And I believe that simply all we do is we respond the same way this family did. They just made a decision to do something. And I think compassion through sponsorship gives us the ability to decide to do something.
Fått sett en film av vad vi i Compassion jobbar med här. Och den här lilla tjejen, jag är så fascinerad av att hennes fosterföräldrar kallar henne för Blessing. Jag tycker det är så oerhört kraftfullt att de väljer att göra det trots att de inte ens har mat att förse henne med. Jag vill bara att du tar med dig den minnesbilden och inte glömmer hemsideadressen och signar upp er på att åtminstone ett fadderbarn. Nu vill jag ge mig på det predikotema som ni har de här söndagarna. Och jag vill ta er med till Yosemite National Park. Min fru och jag fick låna en van av några av våra bästisar. Och vi visste inte riktigt vad vi skulle vänta oss. Vi trodde att San Francisco var grejen. Men när vi kom upp till Yosemite så såg vi, det här är grejen. Det finns underbara videoklipp på en kille som står och tittar ner över dalen när han ser Yosemite för första gången och det är dubbla regnbågar. Och det är ett YouTube-klipp på den här killen där han bara står och gråter och skrattar. Och så ska han försöka förklara för sin kompis som filmar. Men det går inte, för han gråter och skrattar så. Därför att det är så vidunderligt vackert det han ser. Med de här sequoia-träden, alltså de här redwood-tallarna. De är 90 meter långa. Alltså våra julgranar, ja ni fattar. Det är lite skillnad på dem och redwoodträden, de här sequoia. De finns lite överallt i USA men jag har bara sett dem i Yosemite. Och de förundrade mig i sin magnitud åt det hållet men också i dess omfång. Alltså ni har säkert sett de här bilderna där de har liksom huggit ur ett sequoia-träd och så kör de med bilarna igenom trädet. Det är sådana träd vi pratar om här. Och när ni har temat rotad så finns det en anledning till att jag väljer den här bilden. För det är oerhört kraftfullt träd. Ett av de högsta träden i världen. 90 meter kan de bli. Och vad är det de grundar sig i? Hur rotar de sig? Forskarna och de som nördar in på såna här träd, de är chockade över att sequoia-träden står pall för stormarna. Det finns flera anledningar. En liten anledning är att de står tätt. De är inte så långt ifrån varandra och här hör vi liksom hur vi kan dra lärdom av det här. För vi längtar efter att mötas. Vi längtar efter att komma närmare. Och jag skulle vilja möta er allihop idag. Det är så vi känner, därför att vi behöver stå tätare och tajtare ihop som troende. Men sen är det så att trots att sequoia-träden är nu då 90 meter höga, så har de bara ett rotsystem på 5 meter. Och ingen fattar varför. Förrän de upptäcker av att sequoia-träden har miljoner rötter.
Så det är inte bara någon liten rot så där som sticker sig neråt 5 meter och så hoppas trädet och håller tummarna, eller grenarna. Så sekojaträdet väljer att stå nära andra träd. Och de väljer att istället för att ha en rot så har de miljoner. Och så gör de det här nätverket av rötter stort och tätt och tydligt. Och lyssna nu, de länkar ihop sina rötter med de andra träden. Så att de har beskyddet av varandras styrka när stormarna blåser på. Och ni hör ju, det här går bra att använda i coronatider. För det har blåst lite grann det sista halvåret. Jag tror att vi är rätt överens om det. Nu vill jag läsa ett bibelord för er. Men innan jag läser texten så vill jag bara säga råg. Jag vet inte, är de 40, 50, 60 centimeter höga? Råg har en rot på 1,5 meter. Så rågen har alltså mer rot än vad den har blast och kvast och kvist. Jag har ingen aning vad jag pratar om nu, men ni fattar längden där i alla fall. Så den har alltså mer rot. Så hela det här språkbruket vill säga någonting jätteviktigt till dig. Och det jag vill göra idag är att försöka prata om 2 av de här rötterna. Och då är det inte bara liksom en liten pluttig kvist längst ute på kanten, utan 2 av de djupaste rötterna du som troende måste ha. Vi läser först ifrån Kolosserbrevet 2 och vers 6. Ni har lärt känna Herren Kristus Jesus. Lev då i honom med rot och grund i honom. Allt fastar i den tro som ni har undervisats i, och låt er tacksamhet överflöda. Vi tar en text till. Jeremia kapitel 17 och vers 8. Han är som ett träd planterat vid vattnet som sträcker sina rötter till bäcken. Det fruktar inte om hettan kommer. Dess löv är alltid gröna. Det oroas inte under torra år, och det slutar aldrig att bära frukt. Här är ett löfte till dig om att du är du rotad på rätt sätt och på rätt ställe och med rätt omgivning och med rätt mylla och med lite vattentillförsel, så kommer du att bära frukt. Du kan läsa psalm 1, det är lika bra där, men nu måste vi ge oss in på min huvudtext för idag. För jag får feeling och spinner iväg här. Nu då, nu ska vi ge oss på en kille som heter Amos. En riktigt arg kille. Han levde för 2750 år sedan, ish, något sånt. Han förkunnade i Jerusalem, men jag måste först säga, han var inget finfolk från storstan. Han var ingen toppolitiker, han var varken profet eller äldste i stan eller farisé, sadduce. Han satt inte i Sanhedrin, till skillnad mot killarna som Jesaja, som troligtvis hade släktingar i kungahuset. Eller Jeremia och Hesekiel, de kom ju från prästfamiljer. Nej, Amos, han är bonnakillen från landet. Han är granngrabben och han är herden från Tekoa. Det enda han har är ett hjärta för de förtryckta. De minsta, de som är utanför. Och Amos har djupa rötter. I Amos kapitel 5 och vers 22 och 24 står det så här. För även om ni offrar både brännoffer och matoffer åt mig, så har jag ingen glädje i dem.
Jag vill inte se era gemenskapsoffer av gödkalvar och ta bort dina sångers buller ifrån mig. Jag vill inte höra ditt stränga spel. Men låt rätten flöda fram som vatten och rättfärdigheten som en ständigt rinnande ström. Vet att Martin Luther King citerade Amos när han skrev sina brev ifrån Birmingham-fängelset. De här välkända breven som har blivit vår historia och vårt arv. Och han citerade Amos i sin absolut mest välkända predikan, I have a dream. Billy Graham refererade regelbundet till Amos och sa, vi måste inte bara leva för oss själva eller för Gud, utan också ytterst för andra. John Stott har det återkommande i sina böcker, och min personliga favorit är John Wimber. När vi hjälper de fattiga så kallar vi det för välgörenhet. Men när Gud talar om att hjälpa de fattiga, då kallar han det bara rätt och slätt för rättvisa. Det är så, punkt. Det här är vad vi ska göra som troende. Så min första punkt till er, nummer ett, frågan är, hur ska jag älska Gud och älska min nästa? Guds svar på det är, gör det väldigt praktiskt. Gör det regelbundet och gör det konsekvent över tid. Med andra ord, låt rötterna grävas ner djupt. Och då är det i huvudsak två saker. Hur ska jag älska Gud? Jo, bön, tillbedjan, tionde, det är lovets offer. Men hur ska jag då älska min nästa? Jo, tjäna den fattige och flyktingen med dina offer. Alltså inte bara lovets offer, utan livets offer. Och kom ihåg den tanken, för den ska vi komma tillbaka till. För texten säger ju, låt rätten flöda fram som vatten och rättfärdigheten framåt. Mika bok kapitel 6 och vers 8 säger egentligen samma sak, men på ett lite artigare sätt. Det är lättare att ta till sig Mika. Han har sagt dig, du människa, vad som är gott. Vad som behagar Herren, vad begär Herren av dig, står det. Annat än att du gör det rätta, älskar barmhärtighet och vandrar i ödmjukhet med din Gud. Uppåt, inåt och utåt. Jag är övertygad om att i Pingstkyrkan Kungsbacka säkert finns några som tycker vi måste be mer, vi måste tillbe mer, vi måste ha mer förbön. Och jag håller med om det. Sen finns det nog en annan grupp som tycker att när nu har vi varit så decentraliserade så nu måste vi bara få mötas till livgivande gudstjänster eller växande smågrupper. Och jag håller med dem också. Och sen finns det den tredje gruppen som tycker ni är alldeles för mycket uppåt och ni är alldeles för mycket inåt. Vi måste utåt. Vi måste nå dem som ännu inte är nådda. Och i ärlighetens namn, jag håller med dem också. Därför att vi behöver ett växande lärjungaskap. Vi behöver betjäna de förbisedda, de små och de marginaliserade. Och vi behöver så evangeliepresenterade. Ni hör ju att det här är en söndagsskollåt med mycket rörelser här. Och jag är dålig på de där låtarna. Men jag vill försöka måla de här tre, inte som motsatser. Utan den ene klarar sig inte utan den andra. Så vi behöver rikta oss uppåt, inåt och utåt. Vi behöver göra alla tre och inte tycka att vi är de här och de är de där och sen har vi de där. Utan jag och du
Var och en utav oss behöver vara med om alla tre regelbundet. Punkt nummer två. Vem pratar Gud med? Och varför är tonen så tydligt uppskruvad? Varför säger Gud att han hatar deras lovsång? Och jag bara, jag är ju lovsångsledare, det är ju min grej. Gillar inte Gud det vi gör? Det kan ju låta så, men det har ingenting med sången att göra. Utan den bakomliggande anledningen är att vi ger Gud det han kräver av oss och sen går vi och gör vårt. Vi lallar på lite och ger honom det där han ska ha och sen hoppas vi att vi får fortsätta med vårt eget liv. Så folket har börjat skilja på det som är ytterst då inför Gud och det som är det vanliga livet som vi lever här ute måndag till lördag. Och Gud säger, det där funkar ju inte. För att hela livet är inför Gud. Så det är lovets offer, men det är också livets offer. Och jag får säga, de är båda samtidigt, men jag har micken i handen så jag kan inte illustrera det. Lyssna här på Hebreerbrevet 13 och vers 15 och 16. Och nu kommer ett litet avslöjande. Jag har varit lovsångsledare i 25 år. Och jag har nästan, jag ska inte säga för mycket. Men jag har i många år bara läst vers 15. Och sagt att, hörni, nu ska vi sjunga lovsång. Och så läser jag. Låt oss därför ständigt genom honom frambära lovets offer till Gud. En frukt från läppar som prisar hans namn. Och så har jag hängt på med gitarren och så har vi lovsjungit. Men du, det står ett och här. Och glöm inte att göra gott och dela mer. Till sådana offer behagar Gud. Här har ni ursprunget till varför jag säger lovets offer och livets offer. Att vi riktar oss uppåt och utåt samtidigt och både och. Och det är inte det ena eller det andra, utan det är hela tiden. Och ska jag försöka förklara det här med två korta meningar så är det att det du gör för Gud välsignar andra. Och det du gör för andra behagar Gud. Så att du lyfter det uppåt och Gud välsignar det neråt. Och de blir välsignade, du blir välsignade och ni tillsammans firar det inför Gud. Att förändring och förvandling blev av. Psalm 33 och vers 3 och 5 säger, sjung till honom en ny sång, spela vackert med jubelrop, för Herrens ord är rätt och han är trofast i allt han gör. Han älskar rättfärdighet och rätt och jorden är full av Herrens nåd. Visst är det märkligt att de så tydligt hör ihop i Psaltaren och lyssna nu, för nu kommer det bli ännu tydligare i Ordspråksboken 14 och 13. Den som förtrycker den fattige smädar hans skapare. Den som förbarmar sig över de behövande ärar Gud. Så att du betjänar människor i din närhet eller tar ett fadderbarn i Afrika, det välsignar Gud. Det ger Gud ära. Det gör att ditt liv blir större. Så om du tänker, ja det låter jättebra men på grund av corona kan vi inte mötas. Du skulle kunna möta dem här. Brevledes. Du kan få direktkontakt och vi kan hjälpa dig i det. Men nu, sista punkten här då. Mattias Martinssons stora dilemma och erkännande. Avslöjandet inför Pingstkyrkan i Kungsbacka. Mitt ivriga bedjande och mitt passionerande handlyftande eller mitt högljudda sjungande som ni har fått del av här idag.
kompenserar inte för min moraliska brist att jag inte bryr mig om den fattige, flyktingen, den faderlöse, den hemlöse, änkan eller fadderbarnen i Compassion. För utan rötter blir frukten dålig. Så är det för mig. Där i ligger utmaningen och uppmaningen. Och Amos är lite arg, men det finns en uppmuntran i det. För då tänker jag ytterst, nej, då vill inte Gud att jag ska sjunga längre. Nej, då ska jag lägga ner med det. Nej, säger Amos, Mattias Martinsson, låt ditt liv matcha din lovsång. Låt din vardag stämma överens med det du säger i dina böner. Där är grejen. Det är på något sätt verkligheten, att koppla ihop de här kanske till synes ytterligheterna då. Så jag ska inte sluta bedja, utan jag ska låta mina händers handlingar bli heliga och likna mina böner och min lovsång. Så jag måste samla de här grejerna. Och vi får inte vara tre olika grupper, de som sjunger kumbaya och de som bara prisar Herren och sen de där som ska ut hela tiden. Utan vi som kyrka behöver samlas och samsas. Och det sista innan jag går ner för landning här nu då. Dina harpors buller, står det i 1917 års översättning. Ta bort ifrån mig dina harpors buller. Nu måste jag bara ställa en retorisk fråga till er. Är det någon av er som har hört en harpa bullra någon gång? Är ni med mig? Det är frågan idag. Alltså, hur gärna man än vill att en harpa ska smattra och smälla och dista och slå och skramla, så går det inte, för att en harpa är ett skönklingande, utomordentligt vackert instrument. Det finns bara ljuva toner på en sån där enkel grej. Så där har vi beviset för att Gud menar något annat. Den bakomliggande anledningen. Och att jag behöver jobba med mina motiv och min praktik. Både vad det gäller lovsång och både vad det gäller att betjäna den fattige. Så rötter är oerhört viktiga och avgörande. I växtlivet så är roten den del som ligger under marken. Det är den delen som håller växten på plats och drar vatten och näring ifrån jorden. Och i musiken eller i språk så är roten själva basen och plattformen för hela konstruktionen. Dina tänder har också rötter, och mitt hår hade rötter. Vi brukar ju inte se de där rötterna, så därför tror vi inte alltid att de är viktiga. Men Amos säger, dåliga rötter, dålig frukt. Men sen säger han också, goda rötter, djupa rötter, stadiga rötter, rötter. Utomordentligt underbara höstäpplen. Är ni med mig? Är det någon som har höstäpplen i trädgården som vet att det där smakar bra? Och det är vad vi söker efter. Det är vad vi letar efter. Och Jesus säger i Johannes 15. Jag är vinstocken. Ni är grenarna. Den som är kvar i mig bär rik frukt. Nu ber vi tillsammans. Tack gode Gud för sådana killar som Amos, som både utmanar och provocerar oss och kanske ibland väcker oss lite när vi slumrar inte till, men vi bara liksom var inte riktigt vakna och vaksamma. Fräls oss från det där och hjälp oss med allt det här.
Hjälp oss Gud att vårt liv är vår lovsång. Och att det finns liksom ett överensstämmande med det vi gör när vi ibland då får gå på gudstjänst, när det är chans att få göra det igen. Men också att vår praktik, vår vardag, vårt liv blir ett uttryck för vår lovsång och för vår längtan efter dig Gud. Och vi ber att vi ska få höra orden i Matteus 25 att vi såg dig på fängelset. Vi såg dig i den fattige. Vi såg dig i flyktingen. Och gode Gud, hjälp oss att vara barmhärtiga samariter då. Som lever ett liv för dig och för andra. Och i ljuset av dig så får vi ge det vi har fått som gåva till andra. Och där måste vi säga, kom helige Ande och hjälp oss. I Jesu namn. Amen. Jag lägger ner mitt liv, jag ger upp all kontroll. Jag ger aldrig tillbaks, jag ger dig allt jag har. Jag lever för din ära på vår jord. Den längtan som du ger, den växer inom mig. En dag ska alla se och böja sig för dig. Jag lever för din ära på vår jord. För den här världens skull. För den här världens skull. Brinn som en eld i mig. Tänd en låga så stark att alla kan se dig. För den här världens skull. Brinn som en eld i mig. Jag lägger ner mitt liv. Jag lägger ner mitt liv. Jag ger upp all kontroll. Jag ser aldrig tillbaks. Jag ger dig allt jag har. Jag lever för din ära på vår jord. Den längtan. Den längtan som du ger. Den växer inom mig. En dag ska alla se och böja sig för dig. Jag lever för din ära på vår jord. För den här världens skull. För den här världens skull. Brinn som en eld i mig. Tänd en låga så stark att alla kan se dig. För den här världens skull. Brinn som en eld i mig. Så varje hjärta kan tro. Så varje hjärta kan tro. Och varje knä böja sig. Så varje röst ropar ut. Brinn som en eld i oss. För endast du är vår kung. Vi bekänner dig Gud. Du som är världens hopp. Brinn som en eld i oss. Brinn som en eld i oss.
för den här. För den här världens skull brinns som en eld i mig. Tänd en låga så stark att alla kan se dig. För den här världens skull brinns som en eld i oss. Är det vår bön? Det är vår bön. Den här gudstjänsten är snart slut. Och tackar Mattias Martinsson att du har varit här idag. Får vända mig så. Jag tror vi är många som är utmanade och uppmuntrade av ditt budskap. Vi ska ta en liten stund i bön tillsammans. Sen så avslutar vi med en sång. En sista sång. Den här månaden så har vi ett böneämne tillsammans med de andra kyrkorna i Kungsbacka. Då vi ber för skolorna i vår kommun. Vi ber för skolpersonal och elever och studenter på skolorna i vår kommun, alla barn och ungdomar. Och vi ber för de kristna ungdomarna också, att de ska få vara salt och ljus i sin omgivning. Så be med mig så lyfter vi månadens böneämne och alla skolor. Tack Jesus för alla skolor i vår kommun i Kungsbacka. Tack för att du ser varje barn, varje ungdom, varje vuxen som befinner sig på skolorna under veckorna. Och jag ber att ditt rike ska få bryta fram på våra skolor. Jag ber att din frid ska råda i korridorer och i klassrum. Jag ber att din vishet ska få prägla olika beslut som fattas. Jag ber om kraft för lärarna som jobbar på skolorna. Jag ber för alla kristna elever som finns på de olika skolorna. Jag ber om kraft över dem också, att de ska få vara salt och ljus för sin omgivning. I Jesu namn, amen. Tack Jesus. Information om vad som kommer framöver så finns det på en hemsida. Så håll dig uppdaterad där om samlingar och sändningar framöver. Så vill jag önska dig en riktigt välsignad vecka. Gud välsigne dig i allt du tar dig för. Så sjunger vi en lovsång tillsammans, så ses vi och hörs vi framöver. Ha det bra. Allsmäktig Gud, ingen är som du. Du fanns före allt och står evigt kvar. Jag står evigt kvar. Jag sätter mitt hopp till dig som är sanningen och kärleken. Ett hopp som bär genom allt. Bara du Gud, bara din nåd, bara din sanning sätter oss fria. I dig har vi hopp, i dig har vi är vi frälsning, vi är förlåtna nu i dig. Vi är förlåtna i dig. Oh, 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 oh. Jag ser det så klart, jag ser det så klart. Genom allt, bara du Gud,
sätter oss fria. I dig har